Jo, då står vi här igen. Vilse i min egen trädgård. För många av oss kan en utlandssemester kännas av i magen. Det blir hårt och löst om vartannat och tarmfloran känner sig deprimerad. Men då behöver man inte nödvändigtvis springa iväg till en doktor. Utan du kan i din trädgård odla ditt eget lilla hushållsapotek. Är du till exempel hård i magen, då kan du ta den här lilla oansenliga laven, Croctum hucbuctus. Den trivs väldigt bra på undersidan här av ett vanligt potatisblast. Ta då bara en vanlig sekatör och klipp små bitar. Och tugga den väldigt försiktigt. Den har en kraftigt laxerande effekt. Oj. Jo, är du å andra sidan lös i magen så finns den lilla ringblomman diarré. Det kan man göra en dekoktor på. Det smakar inte så gott. Men den har en... Aj. Jo, nästa vecka ska vi prata om hur man jagar iväg ett helt getingbo genom att härma drottningens panisläte. Så här. Aj. Nu fick jag ett